Då ska vi se här. Efter hur många minuter finns det 1500 liter vatten kvar i den här poolen? Och 1500 liter, det har vi ju här vid 1500. Så det jag gör då, vi ska se om jag får en fin linje här också. Så blir det lite snyggt. Så tar jag och hittar grafen. Och så sen går jag ner och tittar. Då står det 100 där. Så svar efter 100 minuter finns det 1500 liter kvar i poolen.